dag, mina damer och herrar, och välkomna till Nu spelar vi, en lite ny serie med video jag tänkt posta på YouTube med i princip svenska Let's Plays. Och spelet vi tittar på idag är Hatred, som alldeles precis nu släpptes på Steam. De flesta har nog hört talas om det här spelet på ett sätt eller annat, om ni är ens lite insatt i gaming. Vart väldigt omtalat, så ni vill bara hoppa rakt in. Liksom, jag har kört igenom tutorialen, så den tänker jag inte bry mig om. Så att jag har kört lite bara för att få häng på kontrollerna och så. Men jag tänkte ta en titt på det här spelet tillsammans med er och se hur det är och om det förtjänar all kontrovers som har varit kring det. My name is not important. What is important is what I'm going to do. I just fucking hate this world and these human worms feasting on its carcass. My whole life is just cold, bitter hatred. And I always wanted to die violently. This is the time of vengeance, and no life is worth saving. And I will put in the grave as many as I can. It's time for me to kill. And it's time for me to die. Hoppsan vad mörk man kan vara. Okej, ja, men det är väl bara öppna eld då. Oh ja. Sometimes I think I kill them too fast. Hopp, lite hack där. Hon dog redan. Okej. Ja, det var inte. Ja, men det är mysigt. Ja, man får extra hälsa ifall att man, nu inte jag skadad, men hade jag varit det hade jag fått extra hälsa ifall att jag avrättar folk som ligger ner och är skadade. Så det är alltid mysigt. Se, det ska finnas någonting här. Finns ett hagelgevär här inne. Kan vi ju ta och plocka upp det. Ja, en kom in hon här. Vart var han någonstans? Ska vi plocka honom? Kom igen, din jävel. Jag har skruvat upp gamman lite grann. Jag vet inte om det ser väldigt ljust för er som ut som för er som snut. Jag vet inte om det ser väldigt ljust ut för er som tittar, men min skärm har väldigt hög kontrast, så jag behöver ha ljuset uppskruvat lite grann så att jag kan se någonting, annars ser allting bara svart ut. Ska vi se om det finns något mer vi kan mörda här. En intressant sak om du tittar. Oh, boom! Spelet har förstörelsebara miljöer. Jag gillar spel med förstörelsebar miljö. Battlefield, va? Battlefield 3, Bad Company 2, Battlefield 4. De har ju också förstörelsebar miljö, men man kan inte riktigt leka med det som man kan här, för det är ju ett online-spel och sådär. Så att du kan leka, men då förstör du ju lite för alla andra. Så att ja. Du ser att det är ikoner här nere vid minimappen. Det är, vad jag har förstått det som, så är det ett slags sidequests du kan göra. Du kan gå dit, döda en massa folk, så får du respawn poäng så att du kan respawna ifall att snuten dödar dig. Så vi kan ju ta en titt på det. Nu smäller det. Jag ska inte slösa min tid här. Men nu kommer ju hoppsan. Oj jävlar. Ja, det är nog rätt säkert att se att de är döda. Nu ska vi se här. Håll käften.
kan vi avrätta henne? Ja. You're all gonna die. Huvudpersonens repliker är lite 80-tals action-hjältefåniga. Jag tänker inte, jag kanske inte ska slösa min tid på att avrätta människor när det inte gör så stor skillnad. Här, de får en liten present av mig. Boom! Ja, vi förstörde ju minst sagt deras fest. Oj, oj, oj. Sådär, ja. Som du ser där, respawn point acquired. Så dör jag så kan jag respawna här nu. En gång. Så att, jag tittade på en video med Total Biscuit där de nämnde, där han nämnde det här spelet. Och jag håller faktiskt med mycket av det han sa. Det är inte ett fantastiskt spel. Det är väl lite underhållande ett tag kanske, men det är ju inte liksom, det är ju ingenting fantastiskt, men ta de pengarna ifrån som de fick in från det här spelet, Destructive Creation som företag som gjort det heter. Ta de pengarna från det här spelet och investera det i att bygga ett bättre spel på samma motor, så tror jag att de faktiskt kan få till det riktigt bra. Det tror jag. Man ska kunna köra bilarna, men jag lyckas aldrig med det, jag vet inte vad. Sådär. Behöver han inte lida längre. Okej, ja, men vi rör oss väl hitåt då, där de andra spawn sidequestsen är. Ska se om vi kan hitta någon ammo här inne. Nej, ser inte så ut. Oj, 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 oj. Nu är det fullt med snut där. Byter till pistolen nu. För att jag har mer ammo på den. Ravage the market. Okej. Kommer vi bara in här. Skickar in en granat. Ja, oh, nej, jag ser snuten. Oh, shit. Vad fan. Käka en granat. Har jag klarat sidequesten? Nej, inte riktigt. Hans repliker är ju lite töntiga sådär. Okej, nu klarade jag av den questen. Ja, ja. The lowest common denominator of all. Det var någon, jag hörde någon säga att man spelar. Man ser ju lite ut som Nathan Explosion ifrån Deathclock. Jag kan ju hålla med lite om. Bilhandlingen i spelet är inte fantastisk. Alltså det är lite... Oh, jävlar. Det är någon som skjuter på oss.
jävlar. Ah, jag dog. Man dör omedelbart om man blir påkörd. Det är lite jävla cheap, men ja. All the flock in the same barn. Birds of a feather die together. Det är lite töntigt. Kan man inte... Jag vet att jag slösar en jävla massa ammo, men jag vill ju... Oj, nu kommer det snuta här. Jag gillar estetiken i spelet, där lite svartvita, nästan lite Sin City över det. Det är ganska häftigt faktiskt, tycker jag. Ska vi till polisstationen och döda en massa. Man ska kunna åka i bilarna, har jag sett. Jag har inte lyckats med det. Kanske bara vissa bilar som går att åka i. Åh, jävlar. Som skjuter på oss också. Kanske inte helt oväntat. Springer någon skogen här. Jag har kört det här. Den här nivån. Och det här är den enda nivån jag har kört. Jag hade hoppats att man skulle kunna gå igenom. Tydligen inte. Ja, vänta här. Ska vi se om det finns någon ammo här. Riktigt. Nej, men då skiter vi det. Byter granattyp till molotov just nu. Det kanske är gjort automatiskt när mina vanliga granater tog slut. Jag såg inte riktigt. Det är inte riktigt någon idé. Oh, jävlar. Det är inte riktigt någon idé att döda fler därför. Alltså, jag tjänar ingenting på det alla. Oh, jävlar, nu här är det folk. Kom igen nu, skicka en molotov på dem. Kom igen. Molotov. Boom. Ja, jävlar, nu. Nu vet jag. Nu köttar vi de här snubbarna rejält. Tycker bara att vi gör så här att vi skickar in en liten molotov här. Eller tänder eld på oss själva, så kan man ju också göra. Skjuta igenom där, såg ut som man skulle kunna göra det. Det var ju ett fönt. Åh, oh, jävlar. Åh, oh, dit och det. Aj, skit också. Oh. Ja. Får kanske gå in den här vägen. Sådär. Jag har 20 FPS i de här avrättningssektionerna och sväva på 30-40 annars. Nu har jag ganska allting maxat utom anti-aliasing som jag har nere på low. Jag gillar inte hur anti-aliasing ser ut i alla fall, så mig kvittar det verkligen. Men, oh, jävlar, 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 shit. Kom igen nu. Men det spelar ingen roll vilka inställningar man har på spelet. Körs är lika sent på alla. Herregud. Det här var inte mysigt. Nej, men vi har okej med... Ah, jävlar. Vi har okej med HP just nu. Men den rinner fort ut, alltså. Där, så. Ge mig livet tillbaka. Man laddar ju om sig så segt. Det är lite synd. Jag fattar att det är ju så på hagelvärva, men... Så. Jag vet. Det verkar som att avrättningar återställer ens hälsa helt.
Så att ja. Så är det med det. Snyggt jävlar alltså. Oj, nu händer någonting här. Oj. Hålla mig undan lite när jag laddar om alltså. Jävlar av med huvudet. Hoppsan hejsan. När är det här missionet slut då? Jag tror jag ska byta till pistolen. Jag gillar att ha lite högre rate of fire. Snabbare omladdningstid också. Vad fan är det som skjuter på mig? Jag ser ingen. Här är någon jävel. Se här, om någonstans borde det ju finnas vapen, tycker man ju. Får nog gå till övervåningen. Se. Åh, oh, jävlar. Aj, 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 aj. Helvete. Här har det ju lite folk. Skulle man kunna påstå. Shit. Ja. Vad finns det här inne då? Inte mycket. Ja. Ja, men det är väl som sagt, det är ett underhållande spel att slänga på i en kvart eller så när man inte har något bättre för sig, men det är inte ett spel man sitter i 5 timmar och spelar, det är det inte, det blir enformigt. Leave the district, ja, då är vi färdiga här då. Som sagt, huvudpersonen är ju lite mörk, lite hemsk. Nej, den där dialogen var fruktansvärd. Just det. Ah, ja, man kan croucha också för att vara svårare att träffa. Det visste jag faktiskt inte. Nu har vi inspelningarna mitt i. Vi ska se. Mm-hmm. Come on, you fucking parasites. The death is waiting. Ja, men jo, det där sammanfattan fattar första avsnittet. Men lägger upp mer i framtiden. Så ha det så bra.